det här är en hemkomst i så många plan. Vilket är det viktigaste planet för dig? Det viktigaste planet är att jag tror att just den här historien har sitt, får berättas just här i Norrköping på Östgötateatern. Alltså det vore nästan omöjligt att den skulle gå någon annanstans. Den allra viktigaste planen, det är nog att man försonas med sin mamma. Och det är huvudmotivet. Och där är jag, det är väl det som jag ville helst. Jag har velat det när jag skrev. Att verkligen noga titta och återskapa henne. Vem är hon? Hur är hon? Vad är det som driver henne? Jag känner ju igen henne i väldigt många människor som jag har mött under livet. Jag ska inte hänga upp min egen mamma. De är inte så där himla lika, men man har ju sett väldigt många, mött väldigt många. Som den här omsorgen om ende sonen och att han inte har någon som håller ordning i hans liv. Och omsorgen och omtanken som aldrig släpper. Navelsträngen som aldrig klipps riktigt. Och jag kan också känna igen hennes reaktioner på olika saker. Jag vet, jag har hört dem runt omkring mig av andra. Och jag kommer också på mig själv ibland att säga, just att reagera som Matilda och säga som Matilda. Och då tänker jag, oj då, det där kanske jag ska vara lite vaksam på. Så jag tror att alla känner igen den här kvinnan faktiskt. Någonting i henne tror jag är bekant för de flesta kvinnor. Att jag var lycklig här! Ja! Men vad var det för ett jävla liv? Passa upp på en otrogen, alkoholiserad Don Juan! Det var inte alltid lätt. Alltså, vi hade en mycket märklig relation. Och vi satt fast. Alltså väldigt djupt satt vi fast i varandra. Och jag är enda barn och hon levde genom pappa och allt det där. Och sen ville jag ge henne hennes historia. Och sen ville jag ha det modet att göra upp med historien också. Och då gör jag om att jag påstår att jag har en dotter som jag skrev en roll till, en speciell person då, som är med i en ensemble. Som det blir liksom att det som jag inte vågar, man kanske inte vågar det som 27-åring, men hon vågar Fanny-rollen. Och sen tänkte jag, hur ska pappan komma ner? Alltså mamma, så jämt när de kom till mörker, så var det enda som hon levde kring, det var vad de hade gjort. Vem var han? Såg han mig? Såg han oss? Vem var han? Det är den stora frågan. Liksom. Jag ville att den frågan skulle dallra i luften. Vi hade något nästan alldeles uppe som vi skjuter till imorgon. Jag sa just det, vi skojar imorgon. Ja, då ger vi allt när den är nöjd. Och vi kan andas ut